Ett. Två. Kör. Starten har gått. Vertigo knäckten håller in i spålet. Pressandes på utsidan av två Fylking. Snabbt där bakifrån också. Nummer åtta Järby och Harry har invändigt om sig. Tre Björsfrej. Samtidigt som två Fylking pressar på ett Vertigo knäckten. Ser dock ut att få ta över ledningen. Men han har två spetsarna där. Nummer ett Vertigo knäckten. Tredje häst Björsfrej där bakom Järby och Harry. Då har vi Fylking främst. Vi tittar som femte häst. Där har vi nummer fyra Moses. Först i andra spår nummer fem Bro Viking. När vi nu har Fylking upp till första 500 metrarna. Vi avverkar dem i detta nu på 1.26,6. Då joggar nummer tre Björsfej fram och får överta nummer två varv till mål. Lämna då nummer fem Bro Viking först i andra spår har i sin rygg. Sju Järvsö Odin där bakom nummer 12 Titan Tabak. Nio Art Nukve avslutar i andra. Gör tio Järvsö Pegasus. Vi tittar på innerspår som i ryggledaren. Två Fylking där bakom ett Vertigo knäckten. Tredje paret invändigt. Åtta Järvo Harry har Moses bakom sig. Där har vi också sex Gulistorm. Avslutar på innerspår. Elva Sjö Odin. När vi nu kommer upp till passering 1000 meter med nummer 3 Björsfrej främst. Han kommer dit och öppnar varvet på tiden 1.26,2. Jämnt klös i lopp nummer 8 när vi nu har 1500 meter kvar strax med nummer 3 Björsfrej främst. I rygg på ledaren 2 Fylking, utvändigt 5 Bro Viking, bakom den 7 Järvsö Odin. Vi har också längre ner ett andra spår, 12 Titan Tabak, 9 Art Nukve, 10 Järvsö Pegasus. Ut där också i andra spår, 11 Sjö Odin, ryggledaren sitter, 2 Fylking, men bakom den ett Vertigo knäckten. Längre ner på innerspår, 8 Järbo Harry, 4 Moses och 6 Gulistorm. På väg fram i spåren då, nummer 1100 meter kvar, nummer 7 Järvsö Odin. Ta sig upp utvändigt om ledande tre Björsfrej, Bro Viking i första andra paret utvändigt, 12 Titan Tabak, 9 Art Nukve. När vi nu börjar slutvarvet Björsfrej, Järvsö Odin på utsidan. Inga rörelser i kön. Då kommer attacken nu med 900 meter kvar. 9 Art Nukve tar med stora steg upp kampen i jakten mot de två främre. Nummer 3 Björsfrej och nummer 7 Järvsö Odin. Med i dennes rygg också nummer 10 Järvsö Pegasus. Letar lucka där bakom. Det gör nummer 2 Fylking när vi nu kommer upp till passering 2000 meter. Björsfrej Järvsö Odin. Fram i spåren kommer 9 Art Nukve har i sitt släpptåg 10 Järvsö Pegasus. 2000 meter 1.25,4. När vi nu strax ska in i slutsvängen 500 meter kvar. Ett väl samlat fält som nu går in i slutsvängen. 3 Björsfrej med nummer 7 Järvsö Odin på utsidan. Art Nukve tuggar på i tredje spår. Letar lucka där bakom. Det gör Fylking. Där har vi också Järvsö Pegasus och nummer 11 Sjö Odin. In mot upploppet kommer vi nu. Björsfrej Järvsö Odin. Luckan har kommit för två Fylking. Längre ner också Vertigo knäckten. In mot upploppet nu Björsfrej främst. Upp på utsidan 7 Järvsö Odin. Björsfrej Järvsö Odin. De två strider här nu med 120 meter till målgrepp i andra spår för 7 Järvsö Odin. Vi har invändigt Björsfrej som dock försöker att komma tillbaka. 7 Järvsö Odin. Bra spurt långt ner 11 Sjö Odin. Med ett halvt huvud 7 Järvsö Odin. Har ett litet grepp. Det blir 7 Järvsö Odin. Före 3 och 11. Jarl Wolfson vinner med Jarl Perssons 7 Järvsö Odin. Den här känner du väl. Du gick på 1200 kvar. Kände du att du hade bra att köra med? Ja, jag ville väl ligga lite bättre slagläge inför sista varvet så att gå med väg där. Ja, och så har du kört Björsfrej då, så jag antar att du ville massera lite på honom. Ja, lite grann. Samtidigt så gjorde han fantastiskt bra lopp idag, Björsfrej. Jag trodde nog att han skulle kanske kunna slå han lite lättare, men han var bra och den här var också bra. Det var roligt att han var så här fin idag. Han var ju väldigt bra i fjol och han kanske inte kom igång riktigt då. Men nu känns det som att han började hitta formen och var jättefin idag. Ja, det är väl så att pengarna tjänar fjol då, så bara 5 år. Det är lite tufft att stiga upp. Ja, men absolut. Det brukar kunna ta lite tid innan växer i klassen, men nu har han på rätt väg. Stort grattis. Tack. Naturligtvis också Jan-Olof Persson och skötare till 7 Järvsö Odin som vinner hästägarkannan för kallblod.